Jag var live på Twitch här i fredags. Det hände en helt sjuk grej. Jag backade en ikon. Jag vet inte vem det är, men jag tänkte bara säga så här. Undrar varför... ni kommer se att i morgonsdagen videos kommer. Kommer jag ett helt annat mynt där uppe. Och det är för att den videon är inspelad igår. Alltså det går dagen innan jag släpper den. Jag tror jag släpper den här videon på onsdagen. Ja. Under tisdagen gjorde jag den videon. Men... det meningen är att den här videon ska komma före för att det ja men det kommer fatta tror jag och så nu under varför lite så bara som heter det ja och då kommer jag säga att jag är sjuk och det var jag då också men i alla fall jag packar en ikon så ni kommer se vilken det är. Jag har sparat ner det, jag var live. Det är mycket gris men jag är live nu för tiden och laget som jag har märkt går in slut nu så har vi ett nytt lag och det laget kommer ni få se i kommande video. Men ni kommer få se packet nu. Eller kör du Weekly Legends? Där. Han vill igen då. Sådär. Nu fixar vi en ikon. Jag kallar en ikon. Kolla nu när det är walkout. Det är walkout. Jag säger bara, det är walkout. Oh, ja! Jag kallar en ikon! Det är sjukt! Jag kallar en ikon! Jag kallar en ikon! Klipp det här! What? Jag sa jag skulle få en ikon så fick jag det. Klipp det där katten, klipp det. Hör man mig? Jag kollar en ikon och fick det. Chatten, klickade, jag sa att jag skulle få en ikon. Jag kommer få en ikon. Och så fick jag den, det är sjukaste någonsin. Jag kollade en ikon. Tryckte den också. Vad 800 på? Oh. Ej, varsågod Christian. Jag kallade en gång, jag kommer få en kon. Och så fick jag det. What, det sjukaste. What? Jag sa jag kommer få en kon och så fick jag det. What? Jag sa såhär, jag kommer få ikon. Och så får jag en ikon. Alltså det här, klipp det där. Ni sa det, jag sa jag kommer få walka, det kommer få ikon. Alltså det är helt sjukt. Hur? Oh, hur är det möjligt? Alltså kan de förklara det för mig? Hur? What? Alltså, chatten, fattar ni det där? Jag kallar. Ja, som jag sa där. Jag sa att jag skulle få en ikon och fick det. Jag säger så här, kom igen, jag öppnade, det var gjorde nyckelmatcher. Och då sa jag så här, och vilket 50 går bak, så jag halt på skoj, halt seriöst. Jag vet inte, jag kommer ihåg bara att jag inte bara, jag började kolla, det är ikon. Det är walkout, så det så precis kom ut och bara, det är walkout. Och, det var det nu. Och så var det ikon, precis som jag sa innan. Det var inte så att jag bara, det var liksom så här, jag sa att det skulle bli ikon och så blev det. Och det var ju både, om du sagt, jag sa, det var, oj, nu kom det inte konstigt. Det var både på lall, men också ganska, det var underligt seriöst sagt. För alltså såhär, ja. Så nu ska vi se här, transferlistan. Ja, Isak har jag köpt förut, men han sålde jag för jag skulle kunna få råd med min nya spelare. Jag funderar på att köpa in Isak och spela med honom i laget om jag får råd, men jag behövde verkligen sälja honom nu. För att, det grejer att imorgon så kommer en video där jag är SBC och där slås en del coins, så ja, ni får se. Men mitt nya lag, det är ganska sjukt. Och det kommer väl video på det några dagar. Jag kanske kommer byta laget för en stund, men och Isak spelade typ, han gjorde ändå mycket mål för mig i Weekly och jag kommer köpa tillbaka honom. Det är bara att jag hoppas att imorgon, jag packar ju, och där är Crespo också 800k. Men nu ska vi visa här för Champions. Jag kom faktiskt guldet. Ja, det kan man ju inte förvänta sig annat med mitt lag, men eller att jag hade Lewandowski i rom, men ja, här är mina, ja, men vet du det, ja.
guld 1. Så det kommer bli att jag får 50 mynt, 200 ekobox. Förhoppningsvis ska jag få något, som, i alla fall någon walkout, kanske inte några walkout. Så kanske jag kommer upp och ska trade dem lite, så kommer jag upp och få råd med Isak igen. Och dröm skulle vara för dem med Neymar också, men ja. Jag vill gärna ha tigget sommar. Jag har ju nu gjort Fors precis och så hoppas att det är sommar att man kan göra ett bra Sverige-lag och ska nog köra weekend med det. Alltså ett fullt Sverige-lag. Så kanske, då får jag köra med ett dåligt kort också. Ja, men guldet med en, 0 matcher kvar. Sista matchen tog jag. Men det är fint. Så det känns bra. 200 kompakt kommer vi ha. Så videon på nivån så kommer nog på fredag. Och jag kommer nog försöka, jag har inte varit live så mycket den här veckan, men jag ska försöka göra det typ i helgen. Och den här 12 timmars streamen jag snackar om, vi får se när den blir med Facebook, vill du. Jag ska försöka ha den, det kanske inte blir jag tänkt ha nu helgen, men jag får nog vänta en helg till nästa. För jag måste styra upp lite grejer, men men det var i alla fall allt för den här videon, kanske inte, förutom packet kanske det var världens roligaste video, men jag vill ändå visa att jag fick en ikon liksom. Så ja. Hej då, följ mig på Twitch. Ha det bra, det var allt för den här videon. Hej då.